Hej igen, vad roligt att du vill kolla på ytterligare en video om komplexa tal. Komplexa tal är ju faktiskt så roliga så att det är svårt att låta bli. Den här korta lilla videon kommer att prata om varför i inte kan definieras som roten i minus 1. Det är något man ser ganska ofta, även i den boken vi sitter med just nu i den här kursen, att man säger att, nu ska jag ta in någon citat för jag tycker inte om att skriva osanningar, att i är lika med roten ur minus 1. På det här viset, det här var en ful latten. Låt mig göra en lite finare. Sådär. Ska vi se. Det här kallar man då för en definition. Det är en slarvig definition. Slarvig definition. Definition. Ja, ett slarvigt i där. Slarvig definition. Varför det? Jo, för att vi har ett antal räkneregler och grejer som gäller för roten ur. Vi har till exempel någonting som säger att roten ur a gånger b är lika med roten ur a gånger roten ur b. På det här viset. Så kan vi testa det här då, vad vi får om vi säger att roten ur... Vi borde egentligen börja åt andra hållet, så jag gör det. Vi säger här då att vi sätter a till i och b till i. Så vi säger att roten ur... Nej, a till minus 1 och b till minus 1. Roten ur minus 1 gånger roten ur minus 1. Skulle då vara lika med roten ur... minus 1 gånger minus 1. Och det här vet vi ju att det här blir 1 om vi multiplicerar ihop dem. Och tar vi roten ur 1 så får vi 1. Men i det här fallet så skulle vi då ha något vis i här och i här. Och då får vi i gånger i är lika med minus 1. Men borta på den här sidan så får vi att det är lika med 1. Och då har vi hamnat i vad som kallas för en absurd matematik. En absurd logik där vi visar att två olika saker är samma sak. Och matematiker utesluter inte det här heller. De tycker bara att det är ganska ointressant, för att kan man visa att 1 är lika med minus 1 så kan man visa ganska mycket inom matematiken. Och konsekvenserna blir inte så användbara helt enkelt. Att definiera i som roten ur minus 1, det är slarvigt. Gå inte på det. Det är ett trick av elaka människor som försöker lura er. I är definierat som jag har visat här i tidigare, jag scrollar upp till det, här, den riktiga definitionen. Kvadraten på i är minus 1. Det är definitionen och inget annat. Och det var det. Vad ska man säga mer om det här då? Kul att du är här. Om du gillar den här videon eller de här videorna så skriv gärna en kommentar. Det är kul med kommentarer, de gör att jag känner mig inspirerad att spela in fler filmer och sånt där. Så det är kul. Ha det bra. Hej.